Audio Jungle. Jag tycker man ska gå på den här mässan för att se vad som händer i framtiden. Försöka följa med på de förändringar som sker som man är med i branschen. Ja, vi ställer ut här för att träffa våra återförsäljare, kunder. Chans att visa upp våra nya produkter. Och sen föra några trevliga föreläsningar också. Tillsammans med kunden lägger vi upp en handlingsplan. Vad är viktigt för honom? Man ska inte tvinga någon att ta det ena eller andra, utan det ska vara ett fritt val. Och nu hoppas jag på att han agerar. Jag håller tummen alltså. Ja, verkligen. Men som det lät på honom nu så ska han i alla fall agera. Det här ger en liten bild av hur handlarna tänker. Nämligen det återkommande ordet avvakta. Vad orsakar det? Vi ser ju såklart fördelar med köpt energi för att man kan följa upp och mäta just hur mycket har vi använt. Vi har varit med förut, vi har varit med flera år i rad och jag tycker som sagt ett bra forum. Jätteroligt att det är så mycket folk som har kommit hit. Jag tror det är rekordår. Så att kul att möta folk. Ja, det rör sig väldigt mycket folk, det märks, och det är kul. Det låter väldigt intressant att se så många företag med så olika inriktningar och prata om väldigt intressanta frågor. Jag tycker det är väldigt trevligt, man träffar folk, tidigare från branschen. En sån här mässa ska man gå på, tycker jag, eftersom det är ett utomordentligt tillfälle att träffa andra i branschen. Se vad som händer, snappa upp trender, knyta kontakter inte minst som kan bli värdefulla för fortsatta affärer framåt.